Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport och vårt sista hockeymagasin där vi ska sammanfatta lite slutet på säsongen och titta lite framåt. Och två gäster har jag också. Thomas Rönnqvist, välkommen. Tack så du har. Roger Agg Johansson, välkommen. Tackar. Hockeyn rullar några veckor till i alla fall, kanske en månad. Ja, hockey-VM och Stanley Cup är ju kvar och det är mycket hockeygodis. Sen så, ja, den svenska hockeyn här hemma, den tog ju slut i helgen som gick. Vad säger du, Thomas? Ja, nej, så är det ju. Tyvärr så var ju inte Färjestad med till the bitter end. Så det blev väl lite avslaget på slutet. Men som du säger, det stundar ett VM och också Stanley Cup längre fram. Fantastiskt bra grundserie av Färjestad. Bästa på många år. Ett kvartsfinalspel mot HV som var verkligen upp och ner och pina Färjestad-supportrarna. Ja, nej, det var ju liksom... efter det grundspelet man hade så eller seriespelet ska man väl säga kanske så blev det väl inte riktigt som man hade tänkt sig tror jag i slutspelet. Det vart ju några matcher med kniven på strupen och det var svårt att få till det riktigt. Sen gjorde man ett par matcher som var riktigt bra också men det ville inte släppa riktigt tycker jag. Vad det beror på är jättesvårt att säga. Det var, topparna var bra men sen dalarna var lite för många under den korta tiden som var. Va? Så att, sen går, när det går till Game 7 som det gjorde här va, då kan ju allting hända. Så att det var ju en helt öppen historia och denna gången så var det Djurgården som var lite bättre. Mm, det var Game 7 mot HV och sen så blev det också då, i den här Djurgårdsserien här så det svängde fram och tillbaka många gånger. Det gjorde en del andra serier också. Det var lite annorlunda än vad det brukar vara tycker jag i slutspelet. Ja, man är väl van vid kanske att de bättre lagen går igenom kvartarna i alla fall ganska så enkelt. Men för Färjestads del så blev det ju en tuff resa först mot HV och man kanske brände lite krut där och man fick betala ett pris där sen mot Djurgården. Men det är klart att helt plötsligt så står man där och allting ska avgöras i sista matchen, sjunde. Och då, men man hade hoppats att det hade funnits lite mer kräm och dra ur laget. Vad säger du, Ragge? Det jag tänker på med lagarna som Frölunda vinner ju alltihopa här. Då. Man har spelare som Lars, Joel Lundqvist, Hjalmarsson som är bra varje match. Färjestad toppspelare orkar liksom inte ligga här uppe match efter match. Nej, vi dalade emellanåt där. När vi var bra, då var vi riktigt bra. Va? Men, och vad det beror på, det vet jag inte. Men nu har vi inte statistik på allting. Va? Men det är kanske vissa matcher i grundserien som man kanske gick på lite för många minuter på viktiga spelare. Istället för att jämna ut det i omgång 48-50. Och så kanske det var, jag kanske har fel där. Men någonstans kanske det kändes som att våra nyckelspelare kanske fick spela alldeles för många minuter då. Du var ju inne och varnade för att du föreslut spelet Thomas att det var en del spelare som har gått lite för hårt och man såg kanske Nygård, Ryn och Lindqvist, några stycken där. Det var egentligen Linus Johansson som gick varje match. Ja, men han är väl den typen av spelare också som är en som går i tung trafik och varje dag om det krävs. Men ja, att Ryn och Nygård, Oskar Sten och några till som ska producera framåt fick så mycket tid i boxplay också. Var väl lite förvånande kanske. Det är klart att när man kommer till de här matcherna det är ju en väldig anspänning och allt sånt där. Men ändå tyckte man att man kunde ha fått ut lite mer av lagen i vissa matcher. Är på väg och svänger tillbaka den här serien i semifinalen mot Djurgården. Vinner två raka och en sjunde avgörande hemma. Det är ju jättestarkt bara det. Ja, men det är jättestarkt och någonstans så trodde vi att det kanske skulle gå lättare än vad det ändå gjorde. För vi var så pass mycket bättre än de flesta lagen under grundserien. Men någonstans så
Och många av killarna kanske inte har varit i den här situationen heller, vad som krävs att vinna. Och jag tror att killarna som blir kvar, ledningen runt laget, kommer ta, lära sig jättemycket av det här året och framförallt och kvartsfinal och semifinal att ta vidare för kommande år. Det är att många av spelarna och ledarna kanske inte har varit i den situationen. Det kan ju betyda en hel del. Absolut. Nej, men så är det. När det. Ju längre du går i slutspelet också, ju mer liksom påfrestningar blir det. Ju allting tryck utifrån och det är tätt på matcherna och så vidare. Så att, men det är klart att det är väl till att analysera och ta till sig och lära sig för framtiden. Mm. Men det är lite synd tycker jag när de var så bra under så lång tid under säsongen och många som spelade jättebra hockey, men sen när det gällde som mest så fick de inte till det riktigt, och det är ju synd. Man önskar ju att när det gäller som mest då ska man också stegra formen så att säga och fler kliver fram. Och, En lite annan typ av ishockey också kanske också påverkar det här. Det blir ju, reglerna blir lite tuffare också, va? Och det är ju tillåtet att göra fler saker där ute, va? Men samtidigt är det någonting du ska gå igenom också. Om du ska gå hela vägen så är det många hinder på vägen du ska slå, och denna gången lyckas man inte, utan det var Frölunda framförallt och lite tyngre, starkare och bättre än de andra lagen. Mm, ett ombyggt Frölunda, de är lite mer kilon hemåt och ett mer vuxet lag, går in och egentligen, de var aldrig illa ute någon gång under det här slutspelet. De kändes starka. Ja, de hade en annan typ av resa. Vi ifrågasatte ju vissa gånger försvarsspelet. Vi var på deras målvakter att de kommer inte hålla måttet. Och de släppte in väldigt mycket mål under grundserien i vissa perioder. Men så gjorde man små justeringar inför slutspelet. Man gör en trade som inte är så jättevanligt i svensk hockey. Man tradar bort en talang som heter Filip Westerlund som spelade JVM till Timrå. Och så plockar man en kille som heter David Print som är 38 år. Han har inte gjort mål på 9 år i SHL eller någonting. Och högst flux så är det han som är där och får lyfta bucklan. Och på något sätt så deras resa var faktiskt imponerande. Hur mycket tittar man på det, Thomas? Du som har sportchef. Spelare som... Det finns ju spelare som man vet, Retrack Sani, för att ta ett exempel i Frölunda. Han glänser nästan aldrig i ett grundserie, men sen då han med. Ja, nej, men man försöker ju liksom att skruva där man tycker att man behöver kanske förstärka eller förändra, och sen så får man ju se vad som finns på marknaden och så vidare. Och då ska man ju heller inte bli, tar man in en sån så ska man ju inte bli så orolig om det inte... leveransen kommer hela tiden i seriespelet, utan då får man ju hoppas att som vanligt så kliver han fram när det drar ihop sig. Men jag kommer ihåg, vi satt ju och pratade också om att det blir tufft för Frölunda. De har spelat Champions League hela säsongen också, de har varit belastade men där hände ju någonting med dem också när de blev Europamästare, och som de säger själva också, efter det så har de ju bara stegrat alltihop, och det är imponerande att de orkar med. Men framgång föder framgång, och tuppkammen växer på många när man vinner. Kommer Frölunda vara med i toppen nästa år också, tror du? Men det tror jag definitivt. De har bra J18-killar, bra J20-killar som står och knackar på dörren. Och sen tycker de att de fick spela och leverera bättre än vad kunde tro. Jag menar, jag själv var med och plockade en back som heter Anders Grönlund ifrån Asplöven till Mora. Jag tror inte han skulle kunna göra 3 poäng på den tiden. Nu gjorde han väl 9 poäng bara i slutspelet. Fantastiskt bra. Att Samuel Fagemo ska gå in och leverera på så hög nivå. Mycket bra. Friberg gör ett fantastiskt bra jobb. Simon Hjalmarsson, som vi bara trodde var en offensiv kraft som inte ville skita ner sig, gick ju riktigt i bräschen. Så att de fick ut väldigt mycket av det materialet, och det ska de all heder för. Det här med att vara en bra stomme, det är ju viktigt, och det märks ju här, killarna som drar det här. Ja, man pratar ju om kärnspelarna, och då pratar man kanske om 7-8 stycken som är väldigt viktiga i ett lag. Och tittar man på Frölunda så får man väl säga att deras kärnspelare levererade. Färjestad semifinal förra året, kvart. I år semi, godkänt?
Jag tycker de har gjort en bra säsong, men som jag sa tidigare så är det ju synd att man inte får till det när det gäller som mest. Men tittar man på, vinner man serien och man åker dit i sjunde avgörande semi, så kan man ju inte säga annat än att säsongen har varit bra. Men när man tänker tillbaka på den här säsongen, då hade man ju gärna velat komma ihåg den som en guldsäsong naturligtvis. För nu tappar man ju väldigt mycket bra hockeyspelare. Mm. Godkänd säsong, Ragge? Ja, men absolut. Just man vinner serien och förlorar Game 7, men också sättet över 52 matcher som man har spelat hockey på. En positiv hockey, vilket gör att folk kommer att titta på matcherna. Färjestad var klart sevärda och förhoppningsvis så kan man fortsätta på den vägen med att sen hitta en annan typ av spelare som kanske behövs ännu mer i ett slutspel för att man ska kunna gå hela vägen. Nu då så är silly season igång också då. Det har ju redan börjat hända saker här. Det är ju några spelare som naturligtvis som man vill behålla då, som går då. Virtanen försvinner. Sten försvinner nu också. Sen vet vi att Nygård försvinner väl antagligen. Hur ska man bygga nu då, Thomas? Ja, nej, men det vill ju till. Man brukar ju sätta upp laget på tavlan och sen där det är hål så måste man ju fylla upp. Och ska man se något positivt i så har de ju... Ekonomin är ju bra med det de tappar så att säga, så att det ska ju inte behöva hänga på det om de ska få in ursäkta, om de ska få in fullvärdiga ersättare. Men det ska hittas också. Vad tänker du runt nyförvärv där, Ragge? Det var ju om vi tittar på Nygård till exempel, så kommer försvinna Virtanen, det till det ju, hörde ju den första enheten. Och sen så, det finns ju spelare fortfarande kvar. Jag tänker på Alexander Johansson, Martin Johansson, Jesper Olofsson med flera som kan vara aktuella för de två första kedjorna. Ja, men så är det ju. Och det är nog inga problem. Problemet blir att hitta en ny Virtanen som kanske är nästan omöjligt. Men det letar man ju säkert. En Nygård är jättesvårt att hitta. Va? Så att, ja, det går nog inte att hitta någon. Om man inte hittar någonstans som kan riktigt bli en riktig joker som kanske inte är så känd från början, men som kan slå ut som en riktig dynamitspelare. Va? Men det är ju svårt att se om. Ja, nej, men det är, alltså, jag tänker på en sån som Nygård också. Virtanen har ju varit fantastisk, men Nygård, tänk så många matcher han har liksom avgjort. Och med sitt, det är ju en sån spelare som kan förändra en matchbild också. Mm. Framförallt så, i grundserien där, då dominerar han på slutet. Ja. Det kanske blev för mycket att tänka på när det drog ihop sig, jag vet inte, det gick ju rykte om att det var 20 NHL-lag som var intresserade, så är det klart att det går ju inte obemärkt förbi, men han är ju ändå ganska cool kille så att han redde väl ut det, men det där har vi ju upplevt några gånger kanske tidigare som när de har blivit så i ropet och många NHL-lag som har varit intresserade att det kanske avtaget lite grann. Vi hade ju Brunström och allt vad det var, det är några till där som... Så att det är klart att någonstans så funderar man ju på det. Men han har ju gjorde ju det bra ändå, men kanske inte var riktigt lika dominant som han var i seriespelet. Målvaktssidan, Marcus Svensson blir kvar, Werner rör på sig. Ja, ryktet säger att Werner försvinner och lite synd det. Det var ett kanonpar där. Ja, det har varit ett kanonpar och det är nog svårt att hitta något likvärdigt igen på många, många år. Va? Så att... Men med Svensson som första keeper så kommer det bli bra ändå då, så att, men ja, jag tror Werner skulle behövts en säsong till och kanske förstått lite mer för att vara redo, men jag menar NHL, AHL, det är en dröm för många och man kan inte säga nej om de sticker. Ett något ungt S att sätta in bredvid Svensson då kanske? Jag har inte en aning hur de planerar sina trupper eller målvakt, utan de har säkert fullständig koll på det här, som så mycket matcher och så mycket resor som de gör. Men jag tänker på om man satsar på en som är lite äldre som kan stå bakom. Det är ju det som har varit bra i år att de har delat på det här. Ja, det har ju varit jättebra. De har ju också trivts ihop och liksom pushat varandra. Och det är ju ett önskescenario. Och det är klart att...
Det måste ju in en yngre naturligtvis som förhoppningsvis kan ta över sen den dagen Svensson inte är med längre. Så det är väl ofta så man tänker. Mm. Backsidan, som vi sa, Virtanen försvinner. Sebastian Eriksson blir ju kvar här. Ja, det var lite ryktiga. Man vet ju inte om han var klar för Timrå eller hur det var. Men han är kvar, gjorde ett jättebra slutspel. Mellart försvinner. Men det behövs någonting mer på backsidan nu. Ja, det gör det. Det behövs. Dels naturligtvis gärna någon som kan producera poäng. Lite poäng för Virtanen. Men försvarsspelet bygger ju också mycket på att jag gillar ju backar som är bra i egen zon och klarar det jobbet galant och sen levererar ett bra första pass. Men lite fysisk efter Mellart och det kanske saknades lite grann i vintras också stundtals lite mer någon polis tillbaka. Vad säger du backsidan? Ja, det är klart att de kommer saknas oerhört mycket. Förhoppningsvis då Arnesson som är på gränsen till landslaget att han kan ta ytterligare ett kniv i sin utveckling. Ekestol Jonsson har jag inte någon direkt koll på. Ekestol Jonsson, det har varit Umeå-kille som har gått via Finland. Ja, det vet jag, Björklöven och till Finland. Och en halv poäng i snitt per match, men Finland är Finland. Mm. Ja, du kan liksom inte nästan jämföra och titta på poäng hit och dit. Va? Så att, men jag tror säkert man letar en back som kommer vara nummer ett eller nummer två för att fylla ut luckan efter Virtanen. Och sen får man hoppas att de andra lyfter lite då. Arnesson känns ju som att det kan vara en sån som kan bli en riktigt bra bärande back om man hamnar rätt här och kommer rätt på ett. Ja men absolut. Har du gjort de här säsongerna i SHL, även varit på andra sidan, fått känna på landslagsspelet förhållandevis ung, va, så finns det alla möjligheter för honom att utvecklas till en riktig kanonback. Nu är han ju redan lite etablerad, men det känns ju som det borde finnas mer att ta ut. Absolut, nej men han är ju i den åldern och liksom befinner sig den i karriären där han ska snäppa upp för varje säsong nu. Han har ju, kan ju inte ha nått sin peak än på länge. Utan det, fortfarande har drömmarna om NHL kvar. Ja, det får man ju hoppas att han har en bra drivkraft och att han brinner för det här och vill bli bättre och jobba för det. Men det skulle ju förvåna mig mycket om det inte var så. Forwardsidan då, där var vi inne på och kände på lite tidigare att Sten och Nygård försvinner då, man får ju ändå ha kvar första och andra centern här, så det finns att bygga runt. Ja, det gör det. Centrallinjen ser väl helt okej ut. Och sen vet man ju inte, men jag vet inte hur med Oskar Sten, om det är definitivt eller om det kan vara att han kanske, om Boston bestämmer sig för att han det saknas lite grann, att han skulle må bra av och komma tillbaka hit. Jag vet inte hur de har gjort upp det, men det är klart att det är många poäng som försvinner från forwardsidan med Nygård och Sten. Så att det hoppas jag att de kommer med ett stort namn snart. Mm. Boston gör inte det bättre lagen än alla har varit sista tioårsperioden egentligen. Ja. Det är inte så lätt att slå sig in där. Absolut inte, va? Men samtidigt så måste man komma ihåg att de här killarna liksom i stort sett ifrån TV-pucken, efter TV-pucken så har du en dröm någonstans där borta att man vill spela NHL. Och när du väl får den förfrågan, du får ett kontraktserbjudande som är ganska bra, då är det nästan omöjligt att säga nej helt enkelt. Sen däremellan så kan du skriva in massa klausuler som Thomas pratar om. Skulle inte Oskar platsa helt enkelt på fyra centra i Boston och de vill skicka ner han till farmalaget, så kan det finnas en möjlighet att han får spela i Sverige istället då, och i Färjestad. För jag tror att för mycket matcher i AHL, det är inte bra för någon ung spelare, och Oskar Sten har vi ju sett. Han behöver den här istiden för att kunna leverera på den nivån han kan. Och då pratar vi första eller andra kedjan i Boston. Ja, och jag menar fjärde länk på han, vad spelar de? 8, 10, 11 minuter. Ja, då tror inte de kommer få ut max av Oskar. Men någonstans, man måste prova, man måste våga få vinna. Och sen är det intressant om det finns någonting i klausulen, men det får vi återkomma med en annan gång. Mm. Nej, men det här med killarna som kan vara kvar ett år till och dominera ännu mer. Nu är han ju en kanonsäsong, topp 10 poängligan, och Färjestad tappar ju många topp 10. Färjestad har gjort väldigt mycket mål tidigare. Vilken typ av spelare för att kunna fortsätta och hålla den här produktionen?
Ja, så är det ju. Och jag menar, den här säsongen som var nu jämfört med säsongen tidigare, så man behöll ju produktionen framåt och vässade det försvarsspelet. Mm. Så att det var ju ett stort steg, tycker jag, om man tittar på helheten. Så kan man fortsätta bygga på det, och sen får man in, men det som sagt, men det vill ju till att få in samma kaliber som man tappar. Mm. Byte på en assisterande tränare, Ante Karlsson, ut Peter Popovic in, gammalt NHL-proffs, och han har ju varit i förbundet många år runt landslag, tar väl någon säsong. Jag kommer inte intervjua honom själv, han var i Södertälje några år tillsammans med gamle Peter Larsson. Vad tänker du där? Nej, god kille. Ja, det är en jättebra hockeyperson, tror jag. Sen vill ju till att det fungerar i det här teamet också, men jag kan väl tänka mig att han är handplockad för att kunna gå in där med penna och Gerion. Så att, det ska bli intressant. Mm, klart där då på tränarsidan. Ja, spännande, och följer man det sociala där ute, så alla skriker redan SM-guld. Pennan och Poppe, va? Så att, men visst, det är lite spännande. Jag menar, ett namn som är välkänt där ute, och det kan ju bli en bra mix med Geron och Pennan som, ja, som inte är så erfarna. Och Poppe har ju ändå varit med på den internationella marknaden i många år nu, va? Så att, ja, det var 10 säsonger i Nordamerika också. Ja, precis, att det kan bli en härlig mix faktiskt. Så byter man barmarkstränare också. Det är mycket som ska funka runt ett sånt här lag. Börja med det här laget. Byter målvaktstränare? Eller barmarkstränare. Jaha, ja, men det vet, skogen ser likadan ut och gymmet ser likadant ut och vikterna är lika tunga, så det blir ingen större skillnad. Nej, skämt åsido, varför man byter jag vet inte, men en ny röst, han kanske har ett annat sätt på saker och ting, men jag tyckte ändå de såg bra ut i vinter, så bra ork, och men kan det bli bättre, så det är inte fel. Men det här med nya ansikten och nya röster, och för det där är ju den tunga delen av säsongen. Ja, det är det ju, och det är väl, jag kan väl tycka att det är lite förvånande, för han var väl bara ett år, va? Mm. Det var han två, men ett var han väl fullt ut, och det, man brukar ju prata om kontinuitet och sådär, och beroende på var du befinner dig i karriären så bygger man ju på år efter år liksom, så att, men det finns säkert en förklaring till det. Mm. Vi stänger den här med Färjestad och sen när vi återkommer hem, men vi har ett hockey-VM framför oss, och nu har man ju fått börja se de här stora kanonerna kommer hem här. Det är ju riktigt hockeygodis varje gång. Vad säger du, Ragge? Nej, det ska bli superhäftigt, och många bra spelare som kommer, och jag var ju själv uppe i Stockholm i onsdags, och så Sverige-Ryssarna på plats. Då ser man hur bra vissa spelare är, och vissa spelare är extremt bra med Elias Pettersson i spetsen, alltså det är sjukt häftigt att se det på så nära håll. Sen har du vissa andra spelare som Kucherov som åkte omkring, och man undrar vad 17 har han gjort någon match i NHL. Det var väl han som gjorde 100 poäng. 130 poäng närmare. Så att, det finns mer. Ja, och många av de här, de går inte på max nu, va. Sen var jag upp och följde junior-VM med Jack Hughes i spetsen. För 0-1 som nu har blivit uttagen i det amerikanska laget tillsammans med Patrick Kane och några till, och det ska bli fantastiskt kul att se vad han kan leverera på den nivån. Han är tippad draftet. Han kommer gå som nummer 1, det är jag helt övertygad om. Han är 1,78 eller någonting, 75 kilo, men är fantastisk på åka skridskor och skyddar den här pucken. Så att, det ska bli intressant att se vad han kan leverera i ett hockey-VM. Vad säger du om lirarna som är med i svenska laget? Ja, nej, men det är ju jätteroligt när de, och att de ställer upp också. Så att det blir spännande. Det blir ju så jämnt. Det tillkommer ju säkert flera i samtliga lag, så att det är ju inte färdigt än med lagbyggena, utan det kommer ju tillkomma ytterligare spelare nu när nästa omgång blir klar, så att säga. Sverige har ju många riktigt, men kanske inte har den där jättespetsen när jag tänker på en sån som Bäckis till exempel. Nej, det har man väl kanske inte. Det är väl Ekman Larsson, och sen har ju Elias Pettersson blivit en stjärna där borta redan sitt första år. Så att det är väl de som sticker ut lite grann. Annars så är det ju liksom kvalitet.
T-spelare, men precis som du säger, det är ju inte riktigt yttersta spetsen kanske. Härligt att se Elias Pettersson när han styr powerplay. Ja, och just när du ser det på nära håll, du ser en sak på TV, men när du sitter så nära så ser han alltså den där millimeteröppningen, och sen hans passningsspel är fantastiskt alltså. Det levereras. Alla har ögon på honom när han har pucken. Ja, och han vänder och vrider och börjar bli riktigt stark i kroppen också, va? Så att bara att titta på han, det är värt att sitta framför TV:n och se en match. Ryssarna, Kovalchuk och Värskin, Kucherov, som du sa, ett helt batteri med superspelare, men det brukar vi inte få ihop det. Nej, och den analysen kan jag göra varför. De har massa backar som är stubbrytare bara. De har alldeles för dåligt skillade backar som kan leverera pucken vid rätt tillfälle i fart till de här spelarna. Och jag, som jag sa, jag var på J18 VM och så deras backar, och nu så Arlands. Det är någonting som de inte riktigt har hängt med i utvecklingen. De har inte det här kyliga, de har inte de här händerna, de har inte de här flippmackorna som en Ekman Larsson eller Adam Larsson eller Erik Gustafsson. Så att där har vi gjort någonting bra i Sverige. Sverige har bättre backar än vad ryssarna har. Ja, för tillfället har de väl det. Vad tippar du då? Vad tror du? Vad tror du det går för det svenska landslaget? Det är ju liksom, det är omöjligt. Det är ju 4-5 nationer där alla kan vinna. Det kommer ju handla om dagsform och lite så här, kanske vad de får in, de sista spelarna som kan få det att väga över. Men det kommer att bli jättejämnt. Vad tror du? Jag tror att Sverige spelar VM-final. Det är så mycket skicklighet i laget. Och sen tror jag då svenskarna är så pass stolta och man vill vinna igen och man brukar få ihop det på slutet, va? Så att tror också det var nyttigt att man förlorade mot Tjeckien här i träningsmatchen häromdagen och fick ner killarna på jorden lite, att det är det hårda jobbet som krävs, oavsett hur duktig du är, hur mycket pengar du tjänar, så är det hårda jobbet som i slutändan som kommer betala vart du kommer hamna. Så att jag tror man får ihop alla pusselbitarna och så står man i en ytterligare VM-final. Jag tänkte på det, du har ju spelat mycket landskamper, Ragge, du har ju spelat extremt mycket landskamper. Men han är ju extremt mycket eller också. Ja, men det är ju lagkapten i Tre Kronor i 5 år, det lurar man inte bort direkt. Så, men då tänker jag när det kommer hem de här killarna från USA, då, jag såg ju förr på den tiden ni var, de fick lite Ahlgrens bilar och lite Kalles kaviar när de har bott i USA och Kanada. Och ja. Det är så där när det kommer hem, det blir det bästa maten, bästa allt. Runt det här. Ja, nej, men nu är det ju inte det. Nu är det ju på en helt annan nivå, tror jag. Men på våran tid så var det ju, då byggde man ju laget redan från första turneringen i november. Mm. Och stommen till VM-laget och sen till, satt redan där då. Ja, så tillkom det 4-5 förhoppningsvis riktigt bra där bortifrån. Mer var det ju inte. Idag är det ju ingen som är med från november, utan alla blir ju NHL-spelare, så att det blir ju, det handlar om, det är ju så snabbt som möjligt få det att fungera och att resten är bara med och testar under säsongen. Ja, men skillnaden för, då byggde man allting kring Rönnqvist, vet du. Ja. Och det står jag för, som var så fantastiskt bra och på den tiden kanske inte fick in lika många bra spelare och vi hade inte så många bra spelare, så att, men ledarhunden, han gick först han och visade vägen. Nej, men så gick det ju tidigare också. Det var ju i stort sett de som inte gick till slutspel som var aktuella. Sen kunde det droppa in någon som hade åkt ut i första omgången. När VM redan hade börjat. Nu har de ju senare lagt VM för att det här ska bli möjligt. En sak som jag tycker på sidan, det är ju kul på samma gång som det är lite tråkigt här nu från Göteborg. Som leder utvecklingen igen i hockeyn. För nu har det Joel Lundqvist här som frontar där borta. Och så Henrik Lundqvist som kommer hem där i Göteborg. Så har det varit något år när de har vunnit. De får NHL-matcher, de får allting där nere på den sidan. Och, när ska Stockholm ta kampen och när ska Karlstad ta kampen? Sen kan få lite större matcher då. Ja, jag tror det hänger ihop lite. Nu har ju Djurgården gjort en bra säsong i år. Så att det kanske är lite på gång, men när de blir lidande av i Stockholm, det är ju faciliteterna och deras liksom träningsmöjligheter och allting sånt där. Frölunda satsade ju allt på sin camp där i Frölundaborg och många reagerade på att var det där rätt satsning och satsa så mycket pengar på någonting som inte
genererar något. Jag tänker nog på publikintäkter och så vidare då, matchinkomster. Men med facit i hand så får man väl säga att det var väl ingen dum satsning de gjorde, utan det var ju, satte sporten väldigt högt, och det var sporten de satsade på, och det är väl det som betalar sig nu. Det var en bra investering. Ja, jättebra, och de faciliteterna blir man ju avundsjuk som de har där ute. Och någonting rätt gjorde de vinner J18 SM, de går till semi i J20 SM om man vinner stora SM, så lite avundsjuk är man ju, men det är bara att fortsätta gnugga, så kanske vi står ändå. Ja, några år sedan, 2011, jag kommer ihåg en del av det också, men grabbar, VM på gång, det är det vi får se fram emot först, och så får vi ta ett eftertid här under vår sommar. Roger Johansson, Thomas Rönnqvist, stort tack för att ni tog er tid. Tackar. Tack. Och till er andra, ni fortsätter väl att se på Glimt TV och följer oss på sociala medier, Instagram, Facebook, och Zappa Telia kom hem, då ser ni Glimt, och då lägger ni in dig favoriter, så kommer allting att bli bra. Ha en bra dag. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna.